Gud vad de växer snabbt, det är helt sjukt ju. Välkommen, välkommen, välkommen till en ny video. Jag tänkte, varför inte testa på det här nya, eller nya. Jag spelar väldigt mycket Sims på min kanal. Och jag, däremot så har jag aldrig spelat det här typen av Sims. Sims på mobilen, Sims Freeplay. Några av er har skrivit att ni vill att jag ska testa det. Skitspännande. Jag har ingen aning vad man kan göra. Jag antar att det är lite typ liknande det här. Liknande. Vi tar Jimmy här. Jimmy Jimmison. De ser lite roliga ut de här tycker jag. Och då gör jag ju mig själv tänker jag. Kan man inte ha... Jo, man kan bestämma lite ansikte och så här. Men shit, de har ju verkligen typ så här mycket mer... De ser mycket stelare ut på det här tycker jag. Ja, om vi tar den där. Det är jättesvårt att se så tycker jag. Blå ögon tar vi. Eftersom att jag har blå ögon. Hår. Vad har vi att välja på? Det var ju lite roliga design har de ändå. Inte så mycket roliga färger på håret dock. Men då kanske vi inte kan göra Jimmy. Den här riktiga Jimmy. Men man ser att det är mycket billigare än vad man ser, typ vanliga Sims. Men det är ju roligt att det här är ju ett gratisspel. Jag är rätt så säker på det. Men gud, alltså kroppen ser ju så himla rolig ut. Vi tar den där. Vi har, den där blir bra. Jag vill ha den där toppen. Byxor, slitna jeans. Perfekt. Skor. Sneakers. Titta, det ser ju ut att vara någonting. Kan man inte ha några accessörer? Nej, det verkar inte som det. Ja, jag vet inte om det kan ändra så mycket mer. Jag kunde inte göra så mycket med håret faktiskt. Och längden på håret fanns ju inte direkt någon heller. Kanske är för svårt att göra långt hår. Då tycker jag de här frisyrerna var mycket mer spännande. De var lite mer Kleopatra-frisyr. Ja men vi köper den här Kleopatra-frisyren. Den liknar inte Jimmy style men den är ju någonting. Ja, I'm ready. Hur gör jag nu då? Där uppe. Ja, starta en ny game. Alltså så kul, vi ska se här. Okej, det är redan färdig. Ja men det fattar jag att man gör. Men det är redan färdigt det här huset som vi bor i. Och jag är kissnödig. Ja men då ska vi gå på toaletten. Har vi ingen toalett? Nu är det bara en liten såhär man får lära sig. Ja men det står det ju. Vi ska se, vi köper en toalett då. Vi tar väl den billigaste då. Tar vi och så ställer vi dit den. Det här är ju hur enkelt som helst. Det här känns som att jag har gjort många gånger alltså. Det var väldigt simpelt att hålla på med. Gask. Task complete. Ja så går vi på toan då. Kom igen Jimmy. Ljus. Nu ska vi se, vad kan man se min, typ mitt mående? Det verkar som att jag är sugen på kaka. Här nere kanske va? Oj, levla upp. Ja, man levlar. Spännande. Simman har needs. Ja, men här står man precis. Vi hoppar bara över det här förstår jag ju. Så att där nere till höger så får man ju reda på om jag är hungrig, om jag behöver gå på toaletten eller något sånt där. Och det var ju rätt så simpelt. Jag skulle faktiskt vilja gå ut och kolla lite. Det känns inte som att det är så mycket intressant i den här lägenheten. Gud, man ser att jag håller på att renovera det här. Jag håller på att ha spacklat väggarna. Kan vi inte gå ut? Ut! Hit the town, så att säga.
Jag tycker faktiskt det är dags. Den här rummet håller ju på att renoveras. Och jag vill jättegärna renovera det här rummet. Vi gör sådär. Wow! Så har vi ett rosa vardagsrum/kök. Det är lite så här tutorials och sånt som jag bara försöker skippa nu här. Tills allting, ja men... Jag skippar det bara så kan man försöka upptäcka lite efter det här är klart. La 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 la. Jag tycker faktiskt att det är ett väldigt lovande spel det här. Det är mycket man kan göra ändå. Och roligt att man kan göra det på mobilen. Titta, jag håller på och håller på... Åh, gör det mina växter här. Gud vad de växer snabbt. Det är helt sjukt ju. Det ska bli någon typ av... Ser ni, snart växer så jag kan ta... Titta, titta, titta! Nu kan jag när jag har planterat dem, nu kan jag bara äta de här pepparn. Eller pepparn, det är väl paprika. Och vi har fått post. Vi claimar väl posten då? Det var väl lite räkningar och sånt. Då går vi tillbaka då. Det är väldigt mycket task som man ska göra här, märker jag. Nu kanske vi inte... Oh, nu ska vi nog försöka hit the town. Här är ju hela stan där vi är. Och... just nu så ska vi åka någon annanstans. Vad är det här? Åh, man kan till och med börja jobba grejer. Shit! Det här låter spännande. Oj, jäklar! De håller på och bygger en brandstation här. Och det är ju bra utifall huset börjar brinna. Okej, så att Sims är också typ att man ska bygga upp en community. Alltså typ ett samhälle tror jag. Känns som att det verkar. Om vi går och scrollar lite mer här. Vad har vi mer? Det är många så här. Här ska det säkert bli en typ av shopping area. För att det är bilar här och så. Bilplatser alltså. Oj, jäklar vad stort området var. Och sen så här har vi en liten fin trädgård att gå i. Tyvärr stäng nu, men alltså det finns ju potential. Nice. Vad finns det mer vi kan göra? Vi kan inte göra så mycket mer ljus. Okej. Vi ska se här då. Det där gick skyndade på själva processen, byggprocessen. Nu har vi en station här. Jag accepterar jobbet som brandman. Gud vad coolt. Jag inte var brandman hörni. Min farfar var brandman faktiskt. Vi gör yes här. Nu bygger vi ett nytt hus här bredvid mig. Alltså, vad är det som händer här? Min sim träffade grannen här och det verkar ju funka bra alltså. Grannen verkar ju gilla, de här grannarna verkar gilla varandra i alla fall. Men gud, vad gör de? Oj, nu ser det ut som att jag börjar bli skitig om den här vita tröjan. Tycker ni inte det ser ut som att jag börjar bli det? Alltså, gud vad de larvar sig. Vad heter killen egentligen? Ja, det är skitsamma. Man kan i alla fall byta mellan de här typ simmarna. Okej. Okay. Jumi lämnar den här simmen. Oh my god, vad är det här? Jag tror jag har fått någonting. En present. Är det från grannen tror du? What is this? What is this? Vad är det för någonting? Jimmy. Mr. Boxes, you have given a makeover with a brand new item for you to explore. Okej, man får nya grejer! Alltså typ så här, jag menar, så här, grejer som man kan ställa in i huset. Ah, nice! Jag tycker det är hög... dags att vi planterar lite nya grejer här. Så Jimmy, kommer du någon? Ja då, Jimmy går med raska glada steg.
Och vi planterar lite gott, lite morötter. Jag tycker morötter är skitgott. Jag brukar typ äta dem på kvällen typ om jag vill ha lite snacks och sånt. Var det bra, Jimmy? Oj, titta, nu växer de här. Jag undrar om de är lika snabba som den här paprikan som vi höll på med. Jag tror att det här går inte lika snabbt. Men man ser att de växer och blir större. Shit! Det är helt sjukt ju. Jimmy börjar behöva sova lite, ser man faktiskt. Det får vi lösa senare. Nu ska vi hålla på med den här morötterna. Ljus. Ja, men vi gör så här. Ah, oh, nice. Nu har vi liksom... det gick för så mycket snabbare. Vi gör så här. Vi tar och snusar i 4,5 minuter. Det tycker jag det låter bra. Så har Jimmy fått upp sin energi. Jag tycker på ett sätt att baren här är lite... Alltså det tar längre tid innan man blir trött. Och behöver äta och sånt. Ah, gud så skönt. Nu när väl Jimmy ligger här och sover så tycker jag att vi kan säga hejdå. Glöm inte, kika in den här videon på sidan. Och nu ha det bra. Hejdå!